Hej. Nej, det är av. Vad gör du? Skruvar en skruv. Just nu, alltså, det sjuka är, vet du vad det är? Nej. Det är att jag letar efter en skruv som är för kort. Jag måste skruva upp alla skruvarna för att se vilken skruv som har den korta. Det är ju smart. Den korta ska sitta här uppe. Ja. Där är den. Nu kommer vi i nästa moment då och få ur den här korta skruven. Det verkar inte så intressant det här klippet, för det är no viewers. Jo, det är skitfräckt. Man måste ligga upp en stund för att folk som vill kolla. Mm. Man har 2 skruvmejslar för att få upp en skruv. Det här är ingen skruvmejsel, ett jävla pucko. Vad är det då? En skruvdragare. Det här är en skruvmejsel. Jaha, jag trodde det var tvärtom. Nu är det här uppe. Den korta ska vara här uppe. Alltså, hade du satt den där nere? Det här var den långa. Ja. Ska jag gå och jobba lite? Varför? Jag vet inte. Jag gör det bara för skojs skull då. Nu är det klart. Ja, hej då.